ska du få lite tips om hur du kan skriva en berättande text. En berättande text kan handla om många olika saker. En resa, din barndom, en fest med mera. En berättande text delar du in i olika delar. Du börjar din text med en rubrik. Ett namn på texten. Sen har du en kort inledning så att jag som läser vet vad texten kommer att handla om. Efter det kommer handlingen, det som texten handlar om. Och du avslutar med en kort avslutning. Använd adjektiv för att göra berättelsen mer intressant och levande. Du kan berätta hur platserna och personerna som du skriver om ser ut. Berätta om hur du känner dig, hur det luktar och hur det låter till exempel. Här kommer några exempel på hur man kan bygga ut meningar med adjektiv. Mannen tittade på blommorna i vasen. Då kan du utveckla det här med lite adjektiv. Till exempel, den gamla lyckliga mannen tittade på de vackra blommorna i vasen. Regnet föll på taket. Här skulle du kunna skriva, det kalla regnet föll hastigt på det blöta taket. Det kommer lite exempel på ord som du kan använda. Jag ska berätta om, sen, därefter, efter några dagar, veckor, månader och så vidare. När du vill skriva vad någon säger eller tänker kan du skriva på olika sätt. Du kan använda dig av talsträck så här. Vilket fint väder det är, sa Karin. Du kan också skriva på det här sättet. Karin sa, vilket fint väder det är,